Hur överraskad blev du själv över att den blev liksom en av årets stora sångvikten? Jag är ju en fantastisk låtskrivare, så jag blir ju aldrig överraskad. Nej, alltså jag blev faktiskt lite överraskad sådär, för att jag hade för en gångs skull inte så här hit-tänk när jag skrev den, utan det var, handlade mer om en ärlig text och att jag ville få ut någonting sådär. Och det är ju extra kul då att man faktiskt inte spekulativt skapar en hit, utan det blev det för att jag var ärlig. Och nu ska vi få den live här i P4 i Musikplan Stockholm. Erik Amarillo! Ni får sjunga med sen om ni vill. Om jag lyssnar men pratar, inte talar om mig själv. Om jag säger du är vacker, men alltid spelar ingen roll. Om jag ljuger om sånt här. Om jag säger det går bra nu, men inte talar om mitt jobb. Om jag ger dig mina tårar, men är stark när du är svag. Spela Sweet Home Alabama på en lägre citat. Om jag är säker på mig själv, men andra är för själv. Om jag är allt för man i sängen, men aldrig bråkar. Vill du ligga med mig då? Om skallningen ska fram, vill du ligga med mig då? Vill du ligga med mig? Vill du ligga med mig då? Om sanningen ska fram. Om jag inte är så svartsjuk, inte håller dig så hårt. Om jag inte är så macho, men försvarar dig då. Om jag ljuger om min barndom, säger att det varit svår. Väcker moden i ditt hjärta, leker mamma, pappa. Vill du ligga med mig då? Om sanningen ska fram. Vill du ligga med mig? Vill du ligga med mig då? Om sanningen ska fram. Vill du ligga med mig då? Vill du ligga med mig? Vill du ligga med mig då? Vill du ligga med mig då? Om sanningen ska fram. Ja, vad händer egentligen om sanningen väl kommer fram? Är det så att osakens inte kommer fortplanta sig med dem? Är det så att vi lever i en lögn och vi spelar teater för varandra bara? Det är egentligen det jag frågar. Vad händer om sanningen kommer fram? Om jag alltid håller med dig, fast jag tycker du har fel. Om jag låtsas att jag bryr mig när du köper nya skor. Om jag skrattar på rätt ställe, fast du inte är så kul. Om du tror att jag är farlig, kanske tänker du på det. Vill du ligga med mig då? Om sanningen ska fram. Vill du ligga med mig då? Vill du ligga med mig? Vill du ligga med mig då? Om sanningen ska fram. Vill du ligga med mig? Vill du ligga med mig då? Om sanningen ska fram. Vill du ligga med mig då? Ja, det är det som är frågeställningen. Vad händer om sanningen kommer fram? Ni får applådera. Jag är alltid så att jag pratar lite för mycket så att folk kommer alltid av sig i publiken. Förlåt.